우리 가서 할까? 근데 좀 됐어. 좋아요, 봐. Här kan det vara en sån här show. Alltså när Sverige sätts i rum. Så det är så här glaset. Att de ska vara fängsa. Det är inte alls mycket video. Och nästa ska vi förbereda med sån här show. Och så när Sverige sätts i rum. Så det är så här glaset. Na. Na se nám začalo pršet. No. A mladí, můžete vidět, že je tam píše Albert a tam se známka jmenuje Oze Einsteinova. Je to vidět. A stojí vedle sádlova na ty červený. Nejedem a už jedem. Nejedem, jedem. Zastávka. The next stop is Costa Rica.